Omega, Platinum, Platinum, Emerald, Sapphire, and Ruby. If those words are written on your boarding card, välkomna till år 16. Alla hotar och fixar lite med det. Lite otur kan man ju ha. Flitens lampa, ja. Ja, härligt att säga. Gör det bra, Niklas. Ja, härligt. Fisken är min grej. Ja, bra. Du gör det med äran.
caught by surprise by you. Want you to make my heart feel as much as I know it should. Åh, vilken fin. Den är väl lite tusen. Härligt. Vänta, innan vi, vad är det vi börjar, vad är det vi äter för någonting? Det får Mackan förklara. Marcus? Det är råraka med det, ja. Och varför äter vi det här då? För att fira oss, nu när jag fyller 50, så är det detta som är 50-årsmiddagen till er. Och det kan inte finnas bättre tillfälle och bättre vänner att fira det med. Så kul att ni är här. Och tack Mackan för att du har hjälpt till och fixat maten. Så att njut. Ja, så kör vi. Tack. Skål och grattis. Ja, tack så mycket. Vi saknar Martin. Vi saknar Martin. Yes. Skål Martin.